Sådär, då har vi snicken där då. Där är bildningen. Ser du där, den där solen? Nej, det ser lite konstigt ut, bara den solen. Känner ni väl lite bak? Ni får kolla på filmen. Ja, just det, det finns inga bakterier igen. Man kan inte känna något. Chiquitita, tell me what's wrong. You're in chain by your own sorrow. Det är ingen karta här eller? Där. There is no way you can deny it. Det stod fem där, men det är 17 idag. Alltså inte till. Okej, vilken väg cyklar vi? Ja, det är kallad i alla fall, då cyklar vi fram. Det är mitt plan, så åker vi. Det är en år, vad gör du? Du är fint. Nej, jag var inte där. Där, här är den. Det är där. Vill du fick dig? Ja, där. Här står vi. Nu ska jag upp dit. Ja. Vi måste kasta ner här nu, eller? Hej, då var här i utsiktszonet nu då. Där är Alkis. Där är det. Är det en massa här borta? Det är en konstiga hus borta. Ja, då. Det är små, ni får se i kameran. Ja, de har tyst på den här. Ja, det är en massa. Jag tror det är en massa. Ja. Ja, det är en massa. Ja. Det är konstiga som är så. Det är det kommer så kommer vi. Så gick vi här någonstans. Ja. Ja. Vi kan se att allt vi säger. Man ser vatten på andet jag läcker. There is no way you can deny it. Ja. Vad är Linköping då? Där är Linköping, ja. Vad säger du? Vad säger du? Det är en båt. Var är båten? Jag ser inte riktigt. Nej, fan vad god eller? Ja. Jag ser, vad heter det? Brevet. Här, vad heter det? Ja. Där är någonting. Där är sådär på ett djur som en båt. Det är en båt också då? Det är lite sådär, en liten båt. Här är någonting.
för vägen. Där. Jag var en båt eller något. Vad har du där borta? Vad ser det här revet ut? Titta där borta. Vad ser det där ut? Det är lite, lite plats som sticker ut. Det är lite rev. Men det är att den sticker ut på andra. Ja, där borta. Ja. Zooma in då. Var är det? Nu är det lite för långt bort, vet du. Där borta ska det vara någonstans. Ser du inte? Så driver revet. Vänta. Nej då, nej. Ja, där ja. Man ser vattnet på andra veckosallet nu. Ja. Man ser precis berget som jag aldrig har längtat. Där är vetare och senaste kan. Ja. Hallå. Ja. Man ser precis berget som jag aldrig har längtat. Det är där vi står. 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 Vad är det för berget? Och du har väl inte berget. Vad är det? Var är den vägen? Ja, det var varmt. Kolla, vad sitter där? Vad sitter där? Där då? Det ser ju ut så jävla långt. Det är helt svärt. Så in varmt. Det är någon öl eller något. Är det inte vad ni står för där borta? Jag vet inte som är. Jag tror att jag ser något lite orange. Det är något skit långt bort. Ja, precis vid kanten av vattnet. Grynkorv. Va? Grynkorv. Grynkorv. Åh. Är något grön där? Ja. Jag vill ta det. Det är stopp ska vara. Där. Där. Jag ser vad det finns i en ute. Jag har sänger om den. Ja. Jag sänger om den.